flera timmar. Jag kan gå igenom allt. Det tog slut för länge sedan, men du är överallt. Jag umgås knappt med någon. Ja, du vet hur jag kan bli. Jag såg Hanna häromdagen, jag gick förbi. Och du har säkert hört att jag träffar honom nu. Jag håller mina löften precis som nu.